Tar. Målakt. Ja. Tar. En tar boost. Snygg boll. Här försöker köra över honom. Snyggt. Studs. Ja, en tar boost. Backar. Bra skott av han. Ja. Fint. Tar. Bra, jag tar den. Oh, that bounce, kom in. Tar. Nej. Backar i alla fall. Backar Mattias, backar. Åh, men herregud. Kan du spara den? Så får vi se hur din vinkel sen.